Att det stora Vasaskeppet sjönk på sin jungfrufärd 1628 är känt. Men hur Stockholm såg ut och hur invånarna levde i början av 1600-talet är svårare att veta. För det finns nästan inga bilder av stan och få kunde skriva. Det är tur att Stockholms tänkeböcker finns kvar, där stadsskrivaren varje dag skrev ner det som hänt i stan. Om de som blivit dömda för stöld, otrohet eller mord, sökt bygglov, fått tillstånd att öppna en affär eller lånat pengar av varandra. Stockholmarna bodde i en liten och lantlig huvudstad omgiven av skog och vatten med knappt 15 000 invånare. Vid det gamla slottet Tre Kronor, Storkyrkan och gatorna runt Stortorget bodde de välbärgade i stenhus. Medan många var fattiga och fick nöja sig med enkla trähus. Skeppen låg sida vid kajerna och flera hundra båtsmän väntade på att gå ombord. En del av båtsmännen levde i de små timrade trähusen nere vid hamnen. Mårten var en av dem. I den här familjen fick båtsmannens syster vakta dottern eftersom hans fru Karin arbetade till sent på kvällen som ljusstöperska på skeppsvarvet. Det fanns ingen gatubelysning i Stockholm. Höst och vinter var det kolmörkt i gränderna. Enligt tänkeböckerna gick det knappt en natt utan att någon blev rånad. Den här gången tog tjuvarna ljusstöperskans enda kappa. Och de flesta ägde bara de kläder som de hade på sig. Skeppsvarvet där Vasa skulle byggas låg bara några 100 meter från Gamla stan på Blasieholmen mitt emot slottet Tre Kronor. Överallt hördes olika språk. Ja, folk från mer än 10 nationer arbetade på varvet. Som var Stockholms största arbetsplats med 400 anställda. Och invandringen till Sverige var stor för det var brist på kunnigt folk. Ljusstöperskan Karin var en av alla dessa kvinnor som blev allt viktigare på varvet när männen var ute i krig. Karin arbetade hos Lambrechts ljusmakares hustru som skulle utrusta skeppen med ljus, ett av dem Vasa. Tusentals talljus användes i kajuter och lanternor, men också till lyktorna ombord.
Plankor och spann till skeppen sågades ur kraftiga ekstockar. Många av timmermännen kom från Holland som hade Europas skickligaste skeppsbyggare. Därför låter kungen Gustav II Adolf holländaren Henrik Hybertsson och hans bror affärsmannen Arend de Schroot arrendera skeppsvarvet i Stockholm. Ett familjeföretag där Henriks svenska hustru Margareta var kassör och skötte bokföringen tillsammans med sonen. Av staten är de lovade 200 000 dollar för att bygga 2 mindre och 2 större skepp på 4 år. Ett av dem, Vasa. Som kommer bli det dyraste och mest påkostade skepp som hittills byggts i Sverige. I september 1625 förliser 10 svenska krigsskepp under en storm i Östersjön, vilket i nästan halva flottan är en jättekatastrof. Därför vill kungen att skeppsbyggaren Mäster Henrik ska börja med de 2 mindre skeppen för att minska förlusten. Gustav II Adolf vill se sig som lejonet av Norden, en protestantisk messias i kamp mot katolikerna. Riksamiralen Carl Carlsson Gyllenhielm, kungens halvbror, är den som ska se till att skeppen byggs. Kungen försöker skrämma tyskar och polacker med propagandablad där han hugger halsen av den katolska draken. Men kriget kostade jättelika summor och Sverige är ett litet land. Skog och koppar gav inkomster men inte tillräckligt. Det blev folket som fick slava för att betala alla skatter. Vasaskeppet kom att kosta motsvarande en fjärdedel av landets årsskörd. Flottans skepp är hårt slitna och behöver ständigt repareras. Sista tiden har många skepp gått på grund och fått skador i strid. Henrik Hybertsson var en van och skicklig skeppsbyggare som kommit till Sverige i början av 1600-talet och byggt många stora skepp åt svenska flottan. På den här tiden byggdes skeppen efter bestick, inte ritningar. Besticken var en form av siffertabell med skeppets alla mått. De var hemliga och gick i arv i familjen i generationer. Skeppsbyggarna fick lära sig av erfarenhet från skepp till skepp. Hustrun Margareta var ett viktigt stöd för Henrik och hon tog ett stort ansvar för varvet. Mäster Henrik har börjat med ett av de mindre skeppen som kungen verkar nöjd med. Det var inte ovanligt att kvinnor skötte affärerna på den här tiden. Margareta köper virke av både Britta Båt på Ängsö och Anna Kyle i Nacka.
Ja, je ziet het. Ze zijn goed aan het werk hier. Skeppen byggdes av ek som var hårdvaluta och guld värda. Endast kronan, alltså staten, hade tillstånd att fälla träden. Och det gällde att ha ett bra öga och se vilket virke som passade bäst för varje skepp. Timmermännen bar med sig mallar för spann, knän och andra böjda delar i skeppen. De skulle vara självvuxna, kraftiga grenar som redan i naturen var böjda till rätt form. Ekarna fälldes under vintern och fördes med slädar ner till Mälaren. Att köra det tunga timret var inte lätt. Vägarna, om de fanns, var dåliga och smala. Vintrarna var extremt kalla på 1600-talet. Och det förekom inga sjöslag. Isen gjorde det omöjligt och det fanns ingen värme ombord på skeppen. Vintern var en svår tid för alla, särskilt fattigt folk. Mörkret, fukten och kylan. Maten var ofta en värmande soppa på ärtor och torkad fisk. Medan röken letade sig upp genom ett hål i taket. Så hade många det då. På vintern var det vanligt att ha husdjuren i stan. Men efter påsk skulle de ut på landet. Mer än 1000 båtsmän kunde vara inneboende hos borgarfamiljerna innan skeppen seglade ut på våren. Och våldet ökade med alla nyinflyttade. Att läsa Stockholms tänkeböcker är som att läsa en deckare. I en liten stad som Stockholm mördades 80 personer om året. Jag läser i tänkeböckerna att båtsmannen Bengt, han som tog ljusstöperskan Karins kappa vid Söderport, dömdes till kärran i 1 år. Det vill säga, han skulle ta hand om andras skit i gryningen. Värre än döden, tyckte många. Året är 1626 och kungen har ångrat sig igen. Nu vill han visa sin makt och satsa på ett riktigt stort skrytskepp. Det är därför Vasa byggs.
Flottan anställde en erfaren före detta dansk sjökapten, Söfring Hansson, för att se till att allt går rätt till. Men mäster Henrik är trött på alla ändringar. Virket han fällt passar inte. Det var ju skräddarsytt i skogen för ett av de mindre skeppen. Och flera gånger har han varit uppe på slottet och klagat inför riksrådet att han förlorar pengar. Vasa byggs på holländskt vis. När för- och akterskepp och bottenplankor är på plats reses spanten. Det går åt mer än 1000 ekar bara till Vasa. Men det fattades pengar. Staten kunde inte betala. Vasa byggs på kredit. Och Henriks bror Arend Terschroth får ideligen låna pengar från bankirer hemma i Holland. Ett tungt ansvar vilar på skeppsgårdskaptenen Söfring Hansson. Eftersom den nu 65-årige mäster Henrik ständigt är sjuk och sängliggande. Det blir hans fru Margareta som får ta över mer och mer. Vid sidan av varvet gjorde familjen affärer med koppar och dessutom förvaltade Margareta deras stora jordbruk. Vasa var något nytt och oprövat för Henrik Hybertsson. Kanske inspirerat av ett holländskt skepp. Med 2 kanondäck. Kungen hade beställt så många kanoner att Vasa byggs med dubbla kanondäck. Vilket troligtvis inte gjorts i Sverige förut. Inflyttningen till Stockholm var mycket stor. Den lilla stan växer så det knakar. På några år fördubblades befolkningen. Utländska köpmän, särskilt holländare, flyttade hit i hopp om att göra bra affärer, som familjen Hybertsson. Vackra stenhus byggs, en del kring Järntorget. Och Arend Terschroth bosätter sig med sin familj på Västerlånggatan. Lutan var populär i de finare familjerna. Det tillhörde god uppfostran att lära sig spela luta. Kanske tog Arends fru lektioner av italienaren Giovanni Veraldi, som också undervisade kungen och drottningen. Affärsmannen Arend var ständigt ute på inköpsresor för varvet. Och det var holländarna som införde lyxigare vanor till detta nordliga hörn av Europa. Vackra kläder med dyra spetsar, konst, god mat och dryck. Kanske hade de beställt pastejen fylld av lamm av en annan italienare, Nicola, som hade sin bod vid Stortorget.
Han gjorde pasta och kakor men sålde också konfekt och marsipan som hörde till en lyckad 1600-talsfest. Men skillnaden mellan rik och fattig var stor och blev bara värre i skuggan av kriget. Hundratals tiggande, föräldralösa gatubarn driver runt i Stockholm. Stadsvakten försöker få tag i de utsvultna barnen och spärra in dem på barn- och tukthuset. Där fick de sitta under samma tak som tjuvar och mördare. I Stockholm öppnades små enkla krogar som Solen, Svanen och Lejonet. Där många båtsmän samlades innan de skulle ge sig ut i kriget. De visste att deras chanser inte var stora. Mer än 30 000 svenskar hade hittills fått sätta livet till på andra sidan Östersjön. Kvinnorna blev krigsänkor och det gick 3 kvinnor på en man i Stockholm. Men det var ont om jobb. Många sålde sig för lite mat och öl. Båtsmännen spelade ofta bräde, sinkadus. Både låg och hög gjorde det. I tänkeböckerna läser jag om 2 båtsmän som spelte bräde. Båda ansåg sig ha vunnit den daler som låg på bordet. Enligt ett vittne gick klingan 2 fingrar djupt in i huvudet på Simon. Johan Brun erkänner och döms till döden för dråp. I tänkeboken nämns också Malin, en kona med 5 oäkta barn, som hittades full av stadsvakten. Rätten fällde henne för hor och hon dömdes att bära stadens stenar, ett vanligt kvinnostraff. Hon får gå med skammen till stadsgränsen. Återkommer hon, mister hon livet. Döden var alltid närvarande. Att bli sjuk på 1600-talet var livshotande. En enkel förkylning kunde ända livet. Mäster Henrik har blivit sämre i en svår varbildning och Margareta kallar på barberaren som både klippte hår och var den sjukdomskunnige i stan och på skeppen. De utbildade läkarna var få. Barberaren sätter koppglasen över det onda i ett sista försök att få blodet att rusa till. Men Henrik blev sämre. I maj 1627 dog han och Vasaskeppet var inte ens halvfärdigt.
den stora smedjan på varvet görs alla järnverktyg för att bygga skeppen. Sågar, bilor, yxor, borrar och hyveljärn. Men framförallt de 8000 järnbultarna som ska hålla ihop Vasas stora skrov. Varvschef blev nu änka Margareta. På 1600-talet kunde en kvinna ärva mannens yrke och Margareta var en van affärskvinna. Hon leder nu Sveriges största företag med timmermän, målare, garvare, repslagare och bildsnidare. Och det är bråttom att få Vasa färdigt i tid efter alla förseningar. Kungen väntar på sitt skepp. I segelboden sys Vasas 10 segel. Duken är av den bästa franska canvas, alltså väv av hampa. Och de flesta segelmakarna var också holländare. Det gällde nu för Margareta att få Vasa, Sveriges största skepp, klart, och Henriks kunskaper var svåra att ersätta. Hon lär ha sagt: jag måste fullgöra det kontrakt som min salige man har upprättat. Men det jäser på varvet. Många har inte fått ut sin lön på flera månader. Pengarna till Vasa håller på att ta slut eftersom staten får mindre för kopparn. Priset rasar på börsen i Amsterdam och inflationen gjorde att de svenska kopparmynten blir mindre värda. De viktiga holländska varvsarbetarna hotar med att åka hem om de inte får ut sin lön i silverdaler. Men Margareta har inte råd. När de skrev kontraktet på Vasa stod silverdalen i 6 kopparmynt. Nu är den uppe i 11. Nu står de upp 11. Det blir strejk. Det sägs att en av ledarna dömdes till galge och gren. Att strejka var strängt förbjudet. Kungen, Gustav II Adolf, vill ha sitt Vasaskepp för att få ner fler soldater till tyska kusten. Han har bestämt att svenskarna ska slå till mot Stralsund och där behövs Vasas kanoner. I all hast reser kungen till Stockholm. På morgonen den 16 januari 1628 anländer han tillsammans med riksamiralen Carl Carlsson Gyllenhielm och en adjutant till skeppsvarvet. Vasa är nu sjösatt och arbetet med master och akterkastell är i full gång. Kungen är irriterad på den dåliga skötseln av varvet och alla förseningar. Men Margareta har svårt att få pengarna att räcka till. Hon som har ännu ett skepp, Äpplet, under byggnad samtidigt som Vasa.
Men Margareta lär inte ha varit rädd av sig. Trots att hon var ensam kvinna bland dessa höga herrar. Jag vill bara påpeka för Ers Majestät att arbetet med Vasa skulle gå fortare. Hon har gjort klart för majestätet att alla förseningar med Vasa inte är familjen Hybertssons fel utan statens, som inte betalar som de ska. Margareta hamnade nu i kungens onåd och han hotade att avskeda henne som chef för varvet. Kostnaderna för Vasa hade stigit från 40 000 daler till över 53 000 bara för skrovet. Till detta kom rigg och segel. Het hout was in elk geval toch niet bereid. Margaretas svåger, Arne ter Schroot, tvingas sätta familjen i skuld för att hålla igång varvet. Han försöker låna pengar av holländska finansmän, men hans växlar skickas tillbaka. Han får ingen kredit längre. De Schroot försöker då smuggla ut ett stort parti ekvirke ur landet och sälja det till varven i Holland. Men försöket misslyckas, eken beslagtas, eftersom det är bara staten som får sälja den dyrbara eken. Och Arne ter Schroot häktas men släpps utan påföljd. Bygget av Vasa har nu pågått i 2 år och våren 1628 är hon äntligen så färdig att hon kan flyttas från skeppsvarvet på Blasieholmen till hamnen nedanför slottet Tre Kronor. Repen till riggen i masterna var gjorda av hampa som Arne ter Schroot köpt i Königsberg och Riga. En del av hampan som blev över skickades till barn- och tukthuset i det gamla gråmunkeklostret på Riddarholmen. Där tvingas gatubarnen spinna segelgarn och tvinna linor till Vasa istället för att tigga. Här fick de arbeta för mat och en sovplats. Anna, 6 år, syr säckar. Hon lämnades av sin mor som blivit båtsmansänka för andra gången och inte kunde ta hand om sitt barn. I tänkeboken 1628 läser jag att de arma barnen svälta och lida nöd. Flottan betalade helt enkelt för dåligt och barnen fick rutten mat som knappt grisarna åt. Nedanför slottet vid Logården stod den stora nybyggda lastkranen redo att fira de tunga kanonerna ombord på Vasa. Från tidig gryning till långt in på de ljusa sommarnätterna går båtsmännen 4 om 4 inne i tramphjulen. De driver trossarna som lyfter de tunga kanonerna och allt som ska hissas ombord på Vasa.
Kanonerna, eller styckena som de kallas, ställs upp på både undre och övre batteridäck. Det börjar bli farligt tungt. Ryktet går att Vasa är ostadig. Varje pjäs väger 1,5 ton. Totalt lastas Vasa med 64 kanoner. Nu flyttar besättningen ombord. Flera 100 man ska leva och sova direkt på kanondäcken. Det behövdes mycket mat ombord. Mer än 2000 tunnor med bröd, saltat kött, ärtor, torkad fisk gick åt för en resa på 2 månader. Söfring Hansson från Skeppsvarvet blev utsedd till kapten på Vasa och hans måltid dukades fram i kajutan. Där officerarna bodde, det enda stället med ordentliga kojplatser. När skeppen låg i hamn fick båtsmännen själva stå för maten för att spara på förråden. Ofta enkel och ensidig, mest ärtor och gröt. I backlag om 7 åt soppan. Köket, byssan, låg längst ner i skeppet. Där fick det saltade köttet ligga några dagar i vatten innan det kunde kokas. Till den salta maten behövdes mycket öl. Men ölet skulle också hjälpa till att hålla skörbjuggen borta. Hela 4 liter per man gick åt om dagen. Båtsmännen hade sina egna kläder som de sydde och lagade själva. En del av lönen betalades ut i tyg. Bröd är viktigt i krig. Kungen hotade Stockholms bagare med dödsstraff och de inte kunde få fram mer bröd för soldaterna svälter. Minst 20 000 tunnor bröd måste bakas som en särskild skatt. Enligt tänkeböckerna hotas Anders bagare av fängelse om han inte kunde leverera mer bröd. Natt och dag gräddas surdegsbröden till skeppskorpor. Kungen pressade bagarna så hårt han kunde. Till slut orkar de inte längre, trots att det finns 100 bagerier i stan. Tillsammans med slaktare och ölbryggare samlades de på Stortorget för att protestera mot alla skatter. En av upprorsmakarna, slaktaren Erik Bengtsson, häktades för att han uppmanat folket att gå emot kungens order. Han dömdes som uppviglare och avrättades i avskräckande syfte.
Vasa måste ha varit en fantastisk syn. Ett så påkostat skepp hade ingen tidigare sett. Folk går man och huse för att se henne. Den högsta masten var nära 50 meter och akterspegeln glänste av guld och starka färger. Kungen ville visa sin makt. Vasa skulle imponera. Trots att det var bråttom lades mycket möda ner på hundratals skulpturer. Kapten Söfring Hansson ser till att alla kanonerna är riktigt surrade. Många båtsmän var unga och hade aldrig varit till sjöss. Varje man mellan 15 och 60 år kunde bli utskriven till krigstjänst. När det var svårt att få tag i folk gjorde flottan razzior på stans krogar. Ja, till och med tjuvar dömdes till att bli båtsmän. Vädret var mycket dåligt denna sommar 1628. Ingen hade upplevt så mycket blåst och regn. Att vänta på lämplig vind kunde ta lång tid. Stora skepp som Vasa var nästan omöjliga att kryssa med och värst var höststormarna. Riksamiralen Carl Carlsson Gyllenhielm, chef för flottan, försöker lugna kungen och skriver: Vasa går till sjöss om Gud och vinden vill. I hamn var det tillåtet att ha sin lagvigda ombord, men inte löskonor som var tidens namn på de som sålde sig. En båtsman Thomas erkände att han varit med horan Jägarbritta på kungens skepp. Han försvarar sig och säger fräckt att om alla hennes kunder avslöjats hade kungen inte många krigare kvar. Människorna var vidskepliga och sökte svaren på himlavalvet, som hade sina onda tecken. Är det fel dag att avsegla? Det är så bråttom att Gyllenhielm till och med väljer en söndag, en helgdag, då inga resor mer än till kyrkan ska företas. Men denna morgon, den 10 augusti 1628, hade vinden äntligen mojnat och solen sken från sommarhimlen. Många nyfikna samlas vid kajerna. Denna dag som Margareta Hybertssons man, skeppsbyggaren Henrik, aldrig hann uppleva. Eftersom det var Vasas jungfrufärd tilläts besättningen ta med sig fruar och barn. Ett 40-tal följer med till första anhalten i Vaxholm. Det är osäkert om ljusstöperskan Karin från varvet var med på Vasa, eftersom ingen vet namnen på de som klev ombord. Listorna på besättningen och familjemedlemmarna har aldrig hittats.
Kapten Söfring Hansson försöker avgöra vindriktningen genom vimplarna i masterna. Han vet att skeppet är rankt och han har inte fått provsegla henne för att trimma seglen. Vinden är så svag att båtsmännen får varpa henne ur hamn. Ett ankare rus ut och med hjälp av gångspelet dras en trossen in och skeppet förflyttar sig 100-tal meter. Och så börjar man om. Varpningen gick så långsamt att de antagligen inte skulle komma fram till Vaxholm innan det mörknade. Båtsmännen var borta i mer än ett halvår. Därför kunde längtan efter det man älskade bli svår. Ett minne kunde lindra smärtan. Och många kom aldrig tillbaks. Efter några veckor till sjöss hade de dött i sjukdomar. Nedanför Katarinaberget ger kaptenen äntligen order om att sätta de första seglen. Upp alle man! Fockel och märsen! Han vågar bara använda 4 segel. Viceamiralen Erik Jönsson Krämer tar ut kursen tillsammans med skepparen Göran Mattsson. Efter Vaxholm ska de fortsätta till Älvsnabben i Stockholms södra skärgård. Där mer än 300 soldater ska kliva ombord inför färden till Tyskland. Vid avfärden skjuter några ur besättningen svenskt lösen. Och det tar nästan 2 timmar innan Vasa kommit ut på mer öppet vatten. Det var söndag, så folk i Stockholm var lediga. Många hade samlats längs stränder, kajer och uppe på Södra bergen. Rorsmännen försöker lägga om rodret så att Vasa vänder upp mot vinden. En vinddil får henne att kränga några gånger fram och tillbaka. Upp alle man! Släpp märsen loss!
Det högsta befälet ombord, den 70-åriga amiralen Erik Jönsson Krämer och några båtsmän kämpar med att dra tillbaks kanonerna för att stänga portarna. Men de hinner inte. Allt går så snabbt, för plötsligt kommer en stark kastvind genom gattet på Danviken. Vasa får kraftig slagsida och vattnet börjar komma in genom kanonportarna. Kapten Söfring gör ett sista försök att rädda henne genom att släppa loss seglen. Men vinden är så svag att den inte orkar dra repen ur blocken. Amiralen Krämer försöker med några båtsmän räta upp Vasa genom att dra några av de tunga kanonerna till andra sidan. En del ombord räddas av de småbåtar som finns runt Vasa. Men många inne i skeppet har inte en chans mot vattenmassorna. Allt går så fort. På några minuter sjunker Vasa. Vattnet är nu så högt att trapporna upp till övre däck lossnar. Amiralen Erik Krämer kämpar för att ta sig upp och han lyckas. Ett 40-tal tros ha drunknat av de 130 som fanns med ombord på Vasa. Efter 5 minuter sticker bara den övre delen av stormasterna upp över ytan. Ett
15-tal människor klamrar sig fast i mastkorgen.